alla kommer få öppna ett paket till att börja med. Mm. Som jag har köpt till alla här. För att komma lite mer stämning. Mm. Sen ska vi se om jag hittar dem. Det här är till dig, Julin. Ja. Men du får vänta och öppna. Pyjamas som man ska ta på sig så man har lite såhär julaftonsmorgon feeling. Det här var alltså våran, det allas första julklapp för att få lite mysig julstämning här på julaftonsmorgon. En fin och mysig pyjamas. Alla har lite mer julinspirerade pyjamas förutom jag, för det fanns ingen i min storlek. Alla har slut. Men det här blev det. Jag åt mig sjunga på en tittarplats. Nu är det dags att öppna mitt paket. Stjärtorna. Du kan få ta den här av Wilmer. No, det finaste hälsa jag har. Få se det. Det där är en parfym. Jag kan leka med hela dagen. Du har inte önskat dig några leksaker. Nej, alltid har jag sagt att de kan röra armarna hur som helst. Men om du håller stilla så får jag se. Håller de andra, men den jag här bara, jag bara, jag ska spela lite kasino. Både Wilmer, både Jolin. Får jag sluta kartongen? Ja. Så jag har på mig den ikväll. Det är tanken. Lite jul-outfits. Gud vad fina ni kommer vara. Nu är det lite frukost. Det årliga julbadet. Åh, vad rena och fina det blir. Är det skönt? Han ska kunna klara sig då. Inte tur, alltså. Min är inte tur, alltså. Han är med mig, alltså.
Vad har du fått, Colin? Paket. Är det ett nallepaket? Ska du öppna det då? Ja. Ja. Först här. Öppnas den nu? Wow! Va? Öppna! Ja! Va? Vad är det? Jag blir precis till så då. Ho, ho, ho! Ja! Ja! Här kommer det! Ja! Välkommen! Hej tomten! Hallå! Hallå! Det är lite jobbigt. Nu har jag varit långt. Ja, jag hoppas jag kommer rätt. Ja, det har du. Är det många snälla barn? Det är så många snälla barn. Ja. Jag skulle behöva sätta mig ner. Här, det finns en stol här, tomten. Ja, ja. Oj, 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 oj. Hej, tomten. Hallå där, hallå där. Hur mår ni? Bra. Bra. Har ni en bra julafton? Ja. Nej, ni. Kolla, man ska inte längta sig till dig. Ja, du då? Har du längtat efter mig? Ja. Du kanske håller min käpp. Kan du hålla käppen så länge? Vågar du inte det? Va? Ligga där då. Jaha, och varför har ni väntat på mig då? När du julklappar. Ska se vad som finns i säcken. Till Colin! Va? Ja. Oj. Vad säger du? Vad sen då? Oj, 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 oj. Colin. Oj. Här har vi en julklapp till. Mullig! Bra! Har du varit så snäll? Ja, du! God jul! Tack! Oj, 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 oj. Ja! Då ska vi se vad vi har säkert. God jul! Vilmer! Visst är Vilmer? Ja! God jul! Och vad snäll du har varit i år! Men gå fram! Men jag vill med! God jul! Colin, kan du ge tomten en kram? Jo! Kan du ta i hand då? Du kanske kör ett handslag! Wow! Tack tomten. Jag ska tacka för ni är så snälla barn. Ta försiktigt med tomten. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Hej då tomten. God jul. Ja, det var det du ville ha. Oh my god, hon har fått slice-huset. Ja, ja. Typ det enda du hade på din önskelista. Vad är det där? Var det bra, Juli? Vilken toppen. Told lies.
hearts agree, then maybe this year Santa's coming home to me. Jolene har fått hela sitt schleichhus uppbyggt. Och hon har lekt och lekt och lekt och lekt. Hon vill visa er här nu. Så ser det ut på utsidan. Det är så här. Här är en balkong. Där två tjejer sitter och fikar. Den där tjejen fick jag med den här hästen som vi kan se på sen. Mm. Du fick ju massa andra saker till Schleich också. Inte bara Schleichhus, utan du fick lite hästar och lite allt möjligt. Mm. Så här ser det ut. Och nu rasade jag det här. Förlåt. Det var ju klantigt. Vi visar här inne. Men katterna. Där är en katt. Den katten får man till. Och den där katten som är i soffan. Man kanske inte ser så. Så det är ett litet kök. Och sovrum. Toa. Och här en vind. En vind. Där nu jag står och tittar i kikaren. Och så är det som ett tillstall också. Ja, här. Man fick med den sadeln och det tramset. Jag kanske inte ser tramset nu. Och så fick man med den här hästen. Den har jag döpt till Pontus. Och den här hästen har jag döpt till Musan. Och här på baksidan. Här är den tjejen som satt och fikade sig och pekade på. Den här hästen fick man till. Och den här, det här tränset. Och den här sadeln. Och den här sadeln. Vad gör ni för något? Kommer du? Kommer vi? Och så fick jag till en gubbe här. Jag vill ju vara med igen. Gubbe. Och den här är en hästi. Och så fick mamma den här sadeln. Och den här ska egentligen stå på balkongen. Men den var så mycket i vägen i öppna dörren. Så jag tog bort den till dit. Vad fint. Nu ska jag visa alla mina kläder och sånt. Så jag fick en klapp också. Den där pyjamasen fick du? Ja. Ett varje kort. Fick jag. Och en jättestor tröja. Fint.
Här har jag ett par skinnbrallor. Ja. Och här ett pyjamaskit. En till pyjamas. Och här en Levi's tröja. Här en hästbok, käpphästbok. Titta här. Och mamma har skördan. Ja, här. Här är en mall till om man vill göra en käpphäst. Coolt. Jättebra. Lite trosor. Ja. Här är ett pyjamaskit. Eller... Ponypåse. Han är... Med en massa olika ponygrejer. Ja. Och här en jättefin byxdress. Ja, och här ett par jättesnygga byxor. Wow. Och träningskläder. Så snygga. Och en body. Och den här klänningen som du hade på julafton. Ja, och strumpor. Ullstrumpor. Mysstrumpor. Ja. Och här är en jättefin tröja. Och här ett mjukiskit. Snyggt. Ja. Och så fick du ju... AirPods. Eller ja. Två böcker. AirPods. Hörlurar. AirPods. Lite pengar. Okej, det är... Det är 800 kronor. Falsk. Det var typ det jag fick. Och så fick du ju... Massa pengar också som ska gå till en cykel. Cykel. En ny cykel. Lyxigt då, vad mycket grejer du fick. Och så fick du ju pyjamas, en pyjamas igår också, julpyjamas. Ja. Ja, det var väl det va? Ja, det var det. Pyjamasen såg ut så här igår. Ja, men det såg vi. Va? Nej, det filmar vi ju på morgonen. Tack snälla för att ni kollade på den här videon. Även om det nu var typ över en månad sedan som det var julafton. Men det är först nu som jag faktiskt har tagit mig tiden till att redigera den här. Och jag lovar att vi ska försöka bli så jäkla mycket bättre på att lägga upp videos nu. Nytt år, nya möjligheter. Och jag känner bara så här. Jag filmar jättemycket videos men vi lägger det typ aldrig upp dem. För att det är just det här med redigeringen som tar tid. Men det tar inte så mycket tid om man faktiskt bara snabbar på lite. Och inte